5, 4, 3, 2, 1. Ni har sett henne i filmen Svart Lucia och mot Robert Gustafsson i filmen Att stjäla en tjuv. Nu gör hon succé i Knässet på ZTV och på Stadsteatern i Stockholm. Välkomna ett av de nya stora stjärnskotten, Tova Magnusson Norling. Hallå, Lisa Lund. Välkommen. Tack. Vad kul att du kunde komma. Ja, kul att få komma hit. Är du direkt från Stadsteatern? Och, vad är det ni spelar? Videopatrullen heter det. Videopatrullen. Ja. Är det här nya? Det är någon slags ny, modern, ung teater som har öppnat. Ja, just det. Det är en scen som ska vara liksom lite grann ett forum för nyskriven dramatik och för nya regissörer och sådär. Att man ska prova lite nya grejer. Har det gått bra, Videopatrullen? Ja. Det har gått jättebra. Vad går det ut på? Det är otroligt roligt att spela, men den är väldigt slitsam på ganska många sätt, för att vi liksom, alla är ensamma, vi är fem stycken. Vi har på såna här byxor och stövlar som man fiskar lax med, helt i gummi. Scenen består av ett galler som lyses upp underifrån av ett antal strålkastare. Så liksom medeltemperaturen i de där byxorna är väl typ 72 grader. Ja, du svettas. Ja, men alla är ensamma har ju utvecklat någon sorts svamp till exempel. Okay. Och sen så står man på fel ställe mer än 10 sekunder så smälter stövlarna. Det är mycket motstånd sådär. Men det är så du rör dig lite runt så här? Ja, just det. Så har vi gått ner kanske genomsnitt 3-4 kilo per person. Asså, det är ju trevligt. Så vi kommer vara så anorektiska innan vi har spelat. Det går ju på att man inte lämnar tillbaka videofilmer i tid. Ja, just det. Jag är med i den här videopatrullen då. Och de är, vad heter det, beväpnade och ett slags soldater som kommer till folk som inte lämnar tillbaka sina videofilmer i tid. Fast det går bra, det är roligt. Ja, jättekul. Du är lite av ett nytt stjärnskott. Du har varit några år men redan fått stora roller. Är det här skådespelande? Kommer det från dina föräldrar också skådisar? Eller? Nej, det är de faktiskt inte alls. Jag har ingenting sånt hemifrån. För min mamma, hon är nog så exotisk som hemmafru. Så hon har varit hemma under hela min uppväxt. Och pappa är hovslagare. Oj, hovslagare? Vad gör man? Han skor hästar. Ja. Och det kan man jobba som? Ja, det kan man. Och det går jättebra. Det tror inte folk, men det finns faktiskt mer hästar idag än vad det fanns på sekelskiftet. Liksom. Jaha, ridskolan. Och han åker runt, eller har han sin egen lilla gård och så kommer folk, den här skulle vilja sko om. Ja, nej, han åker runt med en bil och från gård till gård. Okay. Och han blir också hundarnas bästa kompis, för hundarna älskar nämligen att äta det här som man hugger bort från hoven, som luktar as. Det är jätteäckligt. Okay. Men det älskar hundar att tugga på. Så fort liksom pappa kör in på en gård så kommer alla hundar liksom... Men du, det är inte din riktiga pappa? Nej, det är inte. Det är inte min köttsliga pappa, om man säger så. Din köttpappa. Men det är min själsliga pappa. Nej, jag är uppväxt med honom och sådär. Okay. Men jag har en riktig pappa också som bor i Hollywood faktiskt. Det är ju romantiskt. Ja. Om man är skådespelare. Det var lite exotiskt också när man var... När man var liten, när man var barn så där och berättade för kompisarna i plugget att min pappa bor i Hollywood och han är miljonär och har två swimmingpooler. Och... Jag bara hittade på det, det var inte sant. Har du träffat honom? Ja, faktiskt så träffade jag honom första gången i somras. Och det är ju, tjenare, vad spännande. Ja. Alltså, du har... tjenare, vad kul det var. Du skulle ha hängt vart med. Nej, men det måste ju, då har du byggt, hur gammal är du? 28? Nu är jag 29, jag ska fylla 29. Ja. I 29 års tid då nästan då, byggt någon slags bild av honom. Ja, just... Hur riktigt åkte du dit då till Hollywood? Nej, utan han kom hit, han skulle komma till Sverige, fick jag reda på. För det var jag som tog kontakt. Och sen så visste jag att han skulle komma en speciell vecka då, som i somras. Är han svensk? Eller? Nej, han är svensk men han har bott 25 år någonting. Han drog efter att du föddes? Ja, precis. Okay. Jag hann inte mer än komma ut så var det hej då. Okay. Han hade bråttom helt enkelt. Men så visste jag att han skulle komma någon dag den här veckan i alla fall. Så ringer det på telefonen och jag svarar och säger liksom hej, det är jag. Jag kommer om 20 minuter. Bröt han då lite på svenska? Han bryter lite grann faktiskt. Ja, han var i Sverige? Ja, då var han i Sverige. Då skulle han komma om 20 minuter. Jag fick chock. Jag hamnade i chocktillstånd. Okej. Okay. Okej, vad ska jag göra? Så det första jag gör det är liksom att slänga mig in och börja tvätta håret. Liksom. Någon sån här överslagshandling. Jag måste vara ren i håret liksom. Ja. Efter 28 år. Ja, visst. Hann du göra det? Ja, jag hann tvätta håret och sen så här, vad gör jag nu? Vad ska jag ha på mig? Det spelar ingen roll. Kaffebröd. Okay. Också något sånt här konstigt. Jag springer iväg till närbutiken och köper någon jävla ballerinakakor. Liksom. Okay. Och sen så springer jag hem igen.
Och så när jag kommer in på gårdsplanen där så ser jag att det står en man och en liten flicka som är min halvsyster också. Som, ja, också är först, som jag också fått, sån här bonussyra. Henne kände du igen? Nej, henne känner jag inte igen. Henne, ja, okay, har jag aldrig heller träffat. Hon är... du känner inte igen din pappa? Nej, inte alls. Men han stod, jag förstår ju att det är han. Han står och pratar då med min man och min son och våra grannar. Och då blir det så här, att jag inte får träffa honom först heller. Ja. Liksom. Din man, grannarna fick träffa honom först efter 28 år. Okej. Okay. Det var så här, ja. Gillar du honom? Var det kul att träffa honom? Ja, och det var jättekul. Mm. Ska ni träffas igen? Ja, vi ska träffa. Han ska komma nu sommar med min andra syra. För jag, ja, har en till nu då. Okay. Så ska jag få hälsa på henne också. Varför åker inte du till Hollywood? Det är väl perfekt för dig? Ja, jo, det är, ja, men jag ska göra det. Jobbade han i branschen eller? Nej, inte alls. Han jobbar med data och skriver och, aha, och sådär. Okej. Okay. Ingen hjälp alls? Han är scientolog också faktiskt. Men, scientolog? Ja. Ah. Fast det där, det behöver vi inte gå in på nu. Du, Tova, du gifte dig med Figge Norling. Mm. Och ni träffades på inspelningen av den här Svart Lucia. Mm. Lite kärlek på arbetet. Just det. Vi har haft det på TV4 här också. Aha, som har blivit ihop på jobbet. Ja, ja. Ja. Jag undrar, hur går det till? Alltså, hur vet man att... Att man är kär? Nej, men, ja, men alltså, det är ju så tydligt. Så här är det, va? Nej, men, en arbetskompis är ju en arbetskompis på något sätt, mm, känns det som. Och sen plötsligt glider det sakta över då till, ja, honom. Eller är det... Ja, det är en filmsituation sådär. Den är lite annorlunda kanske än en vanlig arbetsplats. Vi skulle också spela liksom att vi var kära på något, ja, sätt. Det gick ju bra. Så. Men det blir ändå... Ja, det gick jättebra faktiskt. Och så det blev egentligen att vi blev tillsammans så där. Det var att vi tyckte om varandra väldigt mycket. Och sen så när det började ta slut, det var ett par veckor kvar vid inspelningen, så började i alla fall jag känna någon slags separationsångest. Mm-hmm. Så jag la in en stöt och det gick ju väldigt bra. Jaha. Sen så, kommer du ihåg hur det gick till? Ja, det gör jag. Var det någon skön replik? Kan du inte bjussa på den? Nej, men det var att jag sa att jag skulle hyra någon, låna någon videofilm och så hade jag ingen video, sa jag. Så jag måste komma hem och titta på den. Måste, okay. Och så flyttade jag in. Gillar du ballerina? Ja. Jaha, så han hakar på det. Ja då. Men hur berättar man det sen på jobbet dagen efter? Ja, vi har haft samlag i natt. Ja, just det. nej, men vi... Det är lite svårt det där tycker jag. För det är snarare att man har jobbat... Vi har ju jobbat då i det här teamet i 3 månader ungefär. Då blir man... Man har... Nej, vi berättade det faktiskt aldrig. Utan vi gjorde mer en grej att inte visa det liksom. Jaha. Men sen var det så att vi var på någon buss. Jag tror till och med att det var 54-ans buss eller vad det var. Och sen så satt vi där och höll på med något. Och så kom våran maskör in. Eller han satt, vad hade satt på. Och ni som satt och höll på med något. Ja, vi satt och höll på med något. Och sen så kommer man, och så, ja, så ser han ju och så visar honom och det blir lite, ja, liksom hi fniss fniss, vad tokigt det blir. Men jag tycker det är gulligt, alltså, ja, det, alltså, det är jättehäftigt. Men då sa han att han bara fick det bekräftat, att hade liksom folk anat. Och regissören Rumle då, som regisserade filmen, han sa sen att han såg när han liksom tittade på scenerna, han skulle klippa ihop filmen, vilka som var före och efter. Oj, liksom. Ja, för ni älskade väl i filmen, alltså i alla fall igen, ni var nakna, ja, ni låg under ett täcke. Ja, jo, det gjorde vi. Var det före eller efter? Det var faktiskt efter, vi hade blivit samma sidan och sen var det. Då var det ju som en dans på rosor. Precis. Du, vi gillar dig så mycket. Kan inte du ta med fingrarna och vara med i någon sketch hos oss? Det vore väl en rolig grej. Så att du kan vara med. Du kan ju vara lite i bakgrunden. Kan du inte lova det? Ja, jag har ju lovat att simma med din leva. Och jag ska prata med fingrarna. Ja, gör det. Så hoppas jag att vi... Ja, gör det. Hela min redaktion önskar dig lycka till i din karriär. Mm. Kom tillbaka någon annan gång. Tack så mycket. Tova Magnusson Norling sitter här. Tack så mycket. Du! Lämna tillbaka den här. Jag har glömt att lämna tillbaka. Morgon, hår och äter. Okej. Okay. Ja, det är lite senare. Thank you.